Hej, Karl Hans här. Visste du att Pantone gör ett plastsystem med 1755 polypropylenfärger? Chipsen ser ut så här. Och de sitter i 18 härliga mumsiga karuseller som man kan köpa som ett komplett system för att komma åt alla färger. Och vill man snika lite så kan man utgå från sin solida färgguide och beställa sina färgprover i Pantone original. Varje färg är unik och har sin Pantone grafiska kod plus PQ för plastik. Väldigt härligt och passar många branscher. Det är förpackningsbranscher med korkar och emballage, men det är naturligtvis också leksaker, klockor. Ja, vi gör ju väldigt mycket i plast idag. Och inte bara har vi 1755 färger att välja mellan. Pantone har också lagt upp ambitionen högt och man gör också alla Pantones textila färger i plast. Så T6-färgerna där man nästan igenom hela systemet. Ni kan fråga oss vilka som är klara, men någonstans kring 80% av alla Pantones T6-färger finns också i plastchips. Då får man ju en sexsiffrig kod på förstås och man får PQ för att det är en Pantone plastfärg. Det betyder att 2310 bomullsfärger, 1755 grafiska färger, ja, ett drömläge för alla som älskar att arbeta i plast. Plast, det finns mycket som är i plast. Välkomna till Pantones plastsystem och berätta mer gör vi gärna på www.colorhouse.se. Hej på er!